Yes, då var vi här ute och tänkte ge oss på lite granna med servoslangarna här då. För det första här kan man se då att den här tryckslangen som börjar här går runt hela vägen ner här emellan. När den har sån här böja på sig 90 grader 90 grader, och sen svänger den ner också, då är det varianten med variabel styrning. Det finns två varianter på tryckslangarna på de här. Och ja, det här är den med variabel styrning. Vi kommer plocka bort luftburken och så här för att komma åt lite granna. Så vi börjar med det. Det sitter ju tre bultar i den här. Och de sitter med muttrar på undersidan. Jag har redan varit här nere och städat av styrsnäckan. Där i mitten har man ju nämligen en justerskruv. Jag vet inte om jag har någon bild på det här innan, men det här var ju liksom, ingen hade varit här och rört på väldigt länge. Och ja, jag har information också att ingen har justerat den här. Så att annars kan det ju vara då, har jag fått tipset här om, att det kan vara att den här är för hårt spänd som gör att styrningen inte går tillbaks. Men ja, det är inte tydligt att den var orörd, och nu har jag ju städat av den här, så som den ser ut nu är för att jag har städat av den här, för att om man ska justera här så vill man ju att det ser fint ut. Här också har jag varit på smörjt innan också då, de här anslutningarna där nere på styrsnäckan. Så det är de här två röranslutningarna här då. Den ena är ju tryckslangen och den andra är ju returslangen då. Så ja, och som man ser på anslutningarna här så är de ju rostiga och jäkliga. De har suttit länge. Slangarna i sig är stenhårda. Så att det är nog hög tid att byta de här slangarna. Det är nog stor chans att det beror på just slangarna och inte på justeringen på just den här bilen då. Så ja, vi börjar plocka luftburken här. Så ser vi hur det går. Så, här har vi då bult. Här ska det sitta en bult också. Där och här är två i främre hörnet. Och den här kan man bara putta ut framåt då. Så jag har redan lossat de här. Så det ska bara vara att lyfta ur den här nu. Ja, har vi fått lite mer plats att jobba med här. Där inne har vi styrsnäckan. Yes, då var vi tillbaka här igen då. Jobba lite mer med det här. Jag har varit och skaffat mig ett sånt här kit på Biltema med kråkfötter. Kråkfotsats. Artikel nummer 19-1528. För att det är så att man behöver nummer 18 här. Och det är kanske inte den vanligaste storleken, och dessutom om man tar här, jag kände lite granna med skiftnyckeln bara på här, det är lite svårt att komma åt. Det här sitter i vägen, så man kan sticka ner den på snedden så här och dra lite granna, och ja, ni ser själva hur rostigt det är här, och de satt kände jag lite granna, så jag tänkte det är lika bra att köpa sådana här riktiga kråkfötter som ansluter runt lite granna, så att man får ett riktigt tag här. Och jag har faktiskt redan lossat båda de här två lite granna. Och ja, vi har ett problem då. Den här returledningen som kommer här till en vanlig slang till undersidan på behållaren här. Den är lite svår att få tag på. Många vill bara sälja den här gummislangen. Men den här roterar inte här i muttern. Muttern har släppt från styrsnäckan. Men ledningen vill inte rotera, vilket gör att den slår i här då efter man har ritt lite grann. Jag har försökt dra lite grann på den och så, och ja, jag vet inte om ledningen har blivit lite skadad här, så vi kanske definitivt behöver en ny nu. Men ja, det känns väl ändå som vi behöver få tag i det här, men det är lite svårt som sagt. Det är ingen som, det är slut överallt. Corona har gjort så att leveranskedjorna inte fungerar. Och har man gamla udda grejer så är det inte så lätt att få tag i delar längre alltså. Däremot den här tryckslangen som ni ser har riktiga tryckkopplingar och sånt. Man ser skillnad på de här på så, genom att den retursidan är ju ingen direkt tryck, så den sitter med en vanlig klämma då. Alltså en sån här klämma.
Medan på trycksidan så sitter det ju riktiga sådana här tryckkopplingar som man ser här då. Som är pressade. Och trycksidan har jag faktiskt lyckats få tag på. Det blev av Omega 51006. Det var det som gick att få tag på. Jag har väntat i över en månad här nu. Det fanns en beställning på AC Delco först. Men det gick inte att få tag i det tydligen. Så att jag tänkte vi ska fortsätta här nu med att försöka byta trycksidan i alla fall. Nu bör den väl vara loss här kan man tycka. Det är nog bara returslangen som sitter och klämmer den där lite granna. Kanske ska lossa på den med. Den flyttar sig lite. Så gör vi bara. Se om vi kan få upp den. Inte spiller allt för mycket här. Kan få upp den i den dunken här kanske. Här ska det ju sitta en liten o-ring på den ändan då. Och det är ju något litet gummiaktigt där. Det ser ju definitivt inte ut som en o-ring längre. Men ja, något gummi. Det är mest för att se så att det inte sitter kvar där nere i styrsnäckan då. Så. Och då har vi nästa anslutning här uppe bakom kylaslangen. Där. Jag vill försöka se vad det är för storlek på den. Så, då var det 16 på den här då för att fortsätta temat med de udda storlekarna. Så, jag tar ut. Så, nu borde den väl rulla på här. Där är den i princip lös. Där var den lös. Vi ser här om vi får någon o-ring med oss upp. Så då har vi fått upp den och det känns som det sitter något litet gummiaktigt här så att definitivt inte oringsformat längre, men jag tror att den är inte kvar här nere i anslutningen i alla fall. Och det är det som är det viktiga. Nu ska jag försöka leta mig ut med den här då. Ta loss det som sitter här påhängt på den. Sitter någon luftningsslang här av något slag så jag inte vet vart den går. Så. Och där har vi tydligen någon elkablage som sitter på också. Kan vi få av det här utan att bryta sönder det? Nu sitter det fast egentligen. Gamla sköra plastklips. Ja. Se om vi ser någonting här. Dunken. Lite grann har det kommit ut men det är inte så mycket mer än det som var i slangen här. Så, då ska vi se om vi kanske ska rengöra lite så innan vi drar i de nya grejerna här. Så då har jag torkat av kanterna lite grann här från
gamla rostgrejer och skit och smörjsprayat lite grann här, så ska det väl vara fint. Vi packar upp den här nya slangen och här får vi ju med lite lösa oringar och sånt då som vi får sätta på. Så. En kväll som man inte ska kunna missa. Två stycken oringar och en liten plugg här då ifall man vill sätta för så det inte kommer skit i de här hålen. Men det är lite liksom sent kanske när man får grejerna. Det är om man har plockat av den i förväg. Jag hade ju önskat att det kanske hängde en sån på den gamla slangen. Så när man plockar bort den så kunde man rycka loss den och sätta i. Men ja, ja, så är det. Jag vet inte vad de har tänkt annars att man ska ha den gula till. Så vi ska sätta på oringarna här då på ändarna på den här. En på varje ända. Så den tätar. Och ska vi försöka inte få in massa skit i de här då. För då får vi ju det i systemet. Utan vi ska sätta på den här. Och ja, den här väldigt böjda ändan ska ju vara uppåt här då. Det finns ju två olika varianter på den här. Och den som är så här konstig. Det är den som kallas med variabel styrning. Då går den rakt ner så. Annars så sitter den lite mer så här slangen. Röret. Och... eller så till och med. Jag ansluter här direkt. Men nu har jag någon. Istället för att ha en anslutning här. Så är det någon ventil av något slag här som stryper. Och så har jag anslutningen längre bort. Så man får tänka när man köper den här tryckslangen att det är två olika varianter. Så man får ha koll på om man har med eller utan variabel styrning. Och det ser man liksom. Dels ser man ju på sin rör i övre ändan här då. Hur böjd den är. Och dels ser man ju då om den ansluter här och pekar liksom utåt åt detta hållet. Eller om den ansluter runt behållaren så här och kommer upp i andra änden där. Så. Ja. Jag roar mig med att peta på de här oringarna och peta in slangen. Så. Då passar vi på att doppa de här i lite olja här då. Få lite olja på dem. Se om inte tappar dem bara. Ta lite olja på fingern så här. Stryker på här. Så de glider på lite lättare. Inte blir skadade. När man sätter på dem. Så. Där sitter den. Och andra ändan lyckades jag få på här utanför bild också. Då ska vi kanske göra i omvänd ordning här då. Hoppas vi att det är enklast. Så, ska vi starta den övre här. Lite trångt att komma åt. Det hade varit trevligare om kylaslangen var borta helt klart. Men ja, det ska nog gå det här också. Det är helt lätt att få i den där, men oljan på fingrarna gör inte det hela lättare nu att få ett ordentligt tag här om nutten. Och behöver tryckas neråt och skruvas här samtidigt som det är trångt att komma åt.
Där så. Då har den fått någon gänga. Här sitter den i lite grann då. Vi bråter några varv till kanske här. Så att vi är säkra på att den inte hoppar loss. Ja, den sitter väl i någorlunda. Försöker vi få tillbaks nederändan av den här då. Viker ner den. Här bakom. Se hur mycket den ska krångla. Om den vill hoppa på smidigare. Han verkar faktiskt vara mycket mer medgörlig. Så. Och på den här gamla slangen så satt det faktiskt ett litet skyddsgummi här nere. För att det är väl risk att det ligger och skaver mot varandra här kanske. Så jag sätter faktiskt på det här. Får lite extra skydd. Där är böjen. Så. Då har vi 18 så här igen. Ska vi skruva åt andra hållet. Där sitter den. Vi drar fast den här returledningen också kanske innan vi glömmer den. Så. Förhoppningsvis får vi väl tag i en ny sån här returledning snart och då får vi byta den också. Då går det här uppe igen då. Nummer 16. Ja. Men var det lite omständigt då, inte bara trångt utan det tog emot även på hjulkanten på det här remhjulet här, remskivan. Ja, jag får känna lite grann extra på det här men jag tror att det sitter nu. Ja, någorlunda draget här. Det kanske behöver dras lite hårdare. Men jag tänkte att vi provstartar först. Så ser vi om det läcker. Och då vet vi att det behöver dras hårdare. Annars så... Jag tycker att det är bättre att provstarta och se om det läcker istället för att dra sönder grejerna. Så vi börjar med det. Ta det säkra för det osäkra här.
ska väl bara ta av det här också som satt här på. Det är väl något transportskydd bara. Det tror jag inte är så bra att ha kvar. Så. Ja, det är väl vid sådana här tillfällen man önskar man hade en remote start. Men vi får gå in och starta. Det är väl inte så det sprutar direkt, men jag tycker det läcker lite granna. Vi får se här. Jag tyckte det läckte lite granna från båda här nere. Ingenting där uppe dock. Så vi får väl se om vi kan dra båda de här lite granna till. Så. Nu drack tryckledningen. Och så ser vi hur vi gör här med returledningen. Så, nu har vi dratt åt dem lite till. Jag tycker de sitter ganska bra nu. Gör en ny provstart. Så jag tyckte tryckslangen kunde jag ju dra lite till, men returslangen tyckte jag satt ganska fast redan. Men det är väl så att det är en jädrigt platt o-ring på den gamla returslangen här, så svårt att få den tät kanske. Så gör vi lite rengöring här så vi ska kunna se om det... Ja, här uppe är det ju helt... Men vi kör lite rengöring där ändå. Så, ska vi försöka göra ett nytt startförsök. I alla fall inte jag ser något läckage. Varken uppe eller nere. Så. Ja, då har vi en ny tryckslang i alla fall. Och vi ser om vi kan få tag i en ny returslang eller om vi ska chansa på att den här delen funkar och bara byta gummislangen här. Och kanske jämföra om jag har några bra fotografier på detta sen innan då, hur mycket, hur den här stod då. Vi får se om vi får tag i någon ny returslang med metalldelen. De flesta vill ju bara sälja gummislang till en på retursidan, så vi får se. Ja, och innan vi packar ihop här för idag så får vi väl passa på att tacka Hansen Racing som skickade den här tryckslangen med en jädra fart. Och Sofie här som hjälpte oss packa våra grejer. Skickade med lite klistermärken och annat också, roligt. Så tack för bra service från Hansen Racing. Har vi lite publik idag här. När vi ska fortsätta meka med den här jeepen. Sist så bytte vi den här tryckslangen. Men vi har kvar den gamla ruttna returslangen här. Fått en ny leverans med lite prylar. Bland annat den här Sun Song returslangen här, inklusive ny sån här metallanslutning då. Så många vill ju bara sälja själva slangen. Och ja, gör jag det här så vill jag ju byta även den här. För den är ju ganska rostig, den här gamla. Så ursäkta om det blåser och väsnas från det då, men det är lite blåsigt här ute. Jag tänker inte filma alltihopa.
Men det som ska göras är att byta den här. Jag tänkte kapa den här slangen och försöka leda ner det i den här dunken. Fånga upp oljan som är här i. Jag har köpt ny reservolja på Jula. Den här Starta läste jag på. Om på deras hemsida, inte på Jula står utan Startas. Att den här oljan ska tydligen vara kompatibel. Det står specifikt med den här MS, vad den nu hette, oljan som de säger ska vara till den här bilen. Så att den är uttryckligen kompatibel. Nu räcker ju inte bara en liter sånt här för hela det här systemet då. Så jag vet inte om vi kommer tumma alltihopa. Men ja, en liter kanske räcker lite grann i alla fall. Så får vi väl åka och köpa mer. I värsta fall så har jag väl någon Volvo-olja här. Som är för servolja. Det är ju bättre än att använda ATF i alla fall. Jag vet inte om det här är rätt olja, men så jädra blodigt kan det inte vara. Det är ju servolja i alla fall och det är inte ATF. ATF har ju något tillsats i sig som inte är bra för gummislangarna då. Så det är ju därför man inte ska köra det, vad jag har förstått. Så vi kommer jobba på här. Försöka byta. Övrigt, passa på att beställa hem lite andra filter här. Bränslefilter och oljefilter till Cadillacen. Och ett oljefilter här Vix till denna Jeepen då. Det är alltid bra att ha lite filter så man kan byta servan när man vill det. Nu ska vi göra detta då. Kommer inte sätta på den här slangen direkt utan vi klipper och häller ut lite olja. Och kanske gör någon liten mellanlandning här, men jag tänker inte filma allting som sagt. Och det blir säkert alldeles för mycket vindbrus att lyssna på också. Så. Vi får se. Så här ser ju den lilla oljan som jag fick ut ur tryckslangen ut. Den är ju ganska röd här. Så att det känns ju som att... Jag vet inte, det ser inte riktigt ut som ATF heller då. Tycker jag, men den röda nyansen... Den är lite rödbrun här. Det kanske inte syns så himla tydligt på videon här, men... ja, jag vet inte. Det känns som att det är nog inte dumt att spola ut lite av det ändå, kanske. Så... Då har jag klippt av den här slangen från returledningen där nere, så jag har en bit slang kvar här. Tänkte leda ner i min behållare. Eventuellt plugga den här för att se om den gula pluggen är lite stor här kanske. Jag använder min obeltatong bara för att klippa av den. Så vi får väl se. Vi tummar ut lite grann här nu. Får se hur det ser ut som kommer ut. Så då har vi riggat med dunken för uppsamling. Då släpper vi på den här klämman. Hoppas vi att det kommer ut lite granna. Återkommer alldeles strax. Ingen virvlande fart jag rinner ut med här direkt, men vi ser hur det ser ut. Jag har fått rinna och ligga och rinna av sig lite granna. Så, nu ser det kanske är den här returslangen som är lite täppt här. Så, ska jag visa lite här. Lite olja har vi väl fått ut här. Känns som det är lite mer i dunken nu. Men inte supermycket. Börjar bli lite tomt här. I behållaren. Och ja, ni ser ju här då. Det rinner ingenting mer ur slangen i alla fall. Så. Nu har jag gjort så att jag har lossat på det här klipset. Det här sitter ju en liten utkommande rör ur den här plastbehållaren som är... För behållaren till servooljan. För servopumpen här då. Om man försöker dra av den här hårda slangen nu så är oddsen väldigt stor att man bryter av den här tappen på den här behållaren. Och då måste man ha en ny sån här. För den här är ju 25 år gammal så det är bräcklig plast här liksom. Så... tipset är väl att skära upp den här och försöka skära upp den här så man kan trä av den utan att det är
ja, att den håller, så den har ju krympt den här slangen liksom och sitter och pressar på här nu. Drar man bara så kommer man dra sönder plasten, i den som kommer ge sig först. Så vi gör väl ett försök på det. Jag har lossat på det här klipset som sagt här i alla fall, så vi får skära upp här och så får vi försöka få ur den där nere sen, så ska det väl bli bra detta. Så, och så med en enkel sån här kniv med ett väldigt tunt blad så skar man ju lätt igenom den här slangen trots att den var så himla hård. Så nu har vi öppnat upp den här. Nu kan vi ju definitivt då se till att den här inte går av när vi tar av den här slangen. Så. Det kanske var lite dumt det här. Vi ska ju plugga det här. Kan ju använda, ja, jag vet inte om vi ska använda det här. Försöka plugga den här lite granna. Vi får se hur vi ska göra här. När vi försöker väl skölja ur lite av den här gamla oljan då. Och då behöver vi ju plugga den här delen för att kunna fylla på här med lite ny olja så att pumpen inte går torr. För att det ska tryckas i här i tryckslangen då, och sen så kommer det komma ur gammal olja här ur returslangen då. Det är ju en del olja i styrsnäckan och så vidare då. Så att se, jag riggar upp något. Och den här gula pluggen man fick med tryckslangen här då, den passade ju alldeles perfekt här på, så att den är ju säkerligen gjord just till det här. Kanske lite konstigt att man får med pluggen med tryckslangen och inte med returslangen, men ja ja, så är det. Tryckslang, så kan man plocka bort returslangen här. Så nu ska vi bara rigga upp här någonting så vi får fångat upp det som kommer på retursidan här. När vi har fyllt upp behållaren lite och börjar svänga på hjulen så kommer ju det mata igenom styrsnäckan här, och kommer ju en del av det gamla som ligger i styrsnäckan komma ut här. Får vi försöka fånga det. Yes, ska försöka filma färgen lite grann här medan jag häller på lite ny olja så man kan se skillnaden mot den här röda vi filmade i dunken här. Så den är nästan grönaktig men väldigt genomskinlig, men lite, ser jag knappt vad jag håller på med här, men jag hoppas jag häller i behållaren. Ja, det är absolut ingen röd färg på den oljan i alla fall. Så. Och där har jag fyllt upp ganska bra. Tänker inte ens mäta med stickan här för att det är nog överfullt, men det kommer ju sjunka när vi kör ut här en del i slangen. Så får plocka undan lite grann här så vi kan starta motorn så vi kan svänga lite. Så då var vi igång. Och redan jag har skjutit ut lite grann här trots att vi inte har börjat svänga än. Och ja. Bara att vi startade motorn här tömde den hela behållaren här, så nu har ju systemet sugit luft då. Betyder ju detta. Det betyder att vi kan kolla lite på det som kommer ut, men sen kommer vi få kanske få, kan vi kanske sätta tillbaka returslangen här och sen kommer vi få göra en riktig luftning av det här systemet då. Och det gör man ju helt enkelt genom att svänga fram och tillbaks. Så att det är nog dags att sätta på den riktiga slangen här nu, returslangen. För vi fick ju ut en gäng, en hel mängd med olja här nu då i den här, och den ser ju ut precis som innan, inte speciellt vacker, väldigt rödbrun. Titta om vi kan få något fokus på det här. Så ja, jag har ju inte mycket olja som helst. Men det känns ju som att man skulle verkligen vilja spola ut allt det här uppe här. Men jag har ju fått ut en mängd här nu i alla fall. Så att det här kommer ju förbättra situationen, även om vi inte har, man kanske behöver 4 liter åtminstone om man ska göra en hel sköljning. Och jag har ju tyvärr inte så mycket olja att tillgå här nu, så vi kanske kör en start till så får vi ut. Så kommer det säkert gömma sig olja i styrsnäckan en hel del då, så att det kommer ju aldrig bli en hel genomspolning här om den suger i sig oljan så fort. För jag vill inte köra pumpen torr här då, utan då stänger jag hellre av motorn och så får det vara det som är. Kommer ju ändå spädas ut med den nya oljan. Så får man väl göra en genomsköljning till sen då istället.
om man orkar det. Det är väl där skon kommer klämma kanske. Så ja, vi laddar upp en omgång till här med lite till olja, så kör vi vidare. Så då har vi toppfyllt en gång till här. Nu har vi nästan använt upp hela den liten då, så att det går väl ungefär en halv liter den här behållaren åt gången då. Så slangen i igen, gör vi en snabb start och ser vi vad som kommer ut denna gången. Då har vi riggat och jag gjorde en liten sista fyllning här, så nu är den verkligen toppfylld. Jag tror att vi bara gör en liten snabb start och så stänger vi av och så har den nog hörplats i sig det här. Yes, då var vi inne i bilen här då. Det är ju sån här stöldspärr på den här, så att om det var länge sedan man låst upp och inte har startat bilen så behöver man trycka unlock här igen då. Innan man försöker vrida om nyckeln, annars så kommer bilen starta och sen dö direkt. Så, jag tror vi nöjer oss där. Så går vi ut och kollar. Ja, på det lilla så sög den i sig alltihopa här. Så vi plockar upp dunken och ser hur det ser ut i den. Ja. Och väldigt skummigt här nu då. Det är väl för att den har sugit luft. Här då, så blir det så skummigt. Svårt att få något direkt fokus här. Men ja, den är ju fortfarande väldigt rödaktig och det ser ju inte så himla vackert ut. Men jag tycker att det börjar åtminstone se ut som den späds ut lite grann med den nya oljan. Det hade ju varit nice att se den bli fin, så att jag tror faktiskt att vi kör igenom den här Volvo-oljan och så blir vi av med den. Får vi åka och köpa ny riktig olja sen. Och även den här Volvo-oljan tycker jag har en grönaktig färg i sig. Även om den ser väldigt mörk ut nu när man filmar ner i behållaren så här, så se om vi kan filma lite när vi häller här. Ja, den är lite mörkgrönare denna, men den är ju, ja, det kanske inte är ungefär samma färg. Den är ju absolut inte röd i alla fall. Så vi kör igenom detta och spolar lite grann med, så kommer vi se när vi har kört hela systemet. Ja, då har vi riggat här med Volvo-olja. Kör en lite snabb start. Något sånt där körde vi väl förra gången. Så, nu har den ju dratt torrt här igen och nu tömde jag inte den här dunken från förra gången. Fortsätter ju skumma här då, för eftersom vi drar in mer och mer luft i det hela, så men vi springer och häller av detta. Så. Så, den är väldigt skummande här nu, men jag tyckte åtminstone inte att den var riktigt lika röd som den var i första tömningen här nu. Så att det börjar nog bli utskylt det mesta av den gamla oljan som vi kommer åt utan att skruva på styrsnäckan här. Så, då har vi toppfyllt med Volvo-olja här i en gång till. Tom dunk denna gången. Ser vi vad det är för färg på det som kommer ut. Yes, och mycket riktigt har han glupps sugit i sig all olja här. Det blir spännande att se hur det ser ut här nu då i dunken. Oh, och jag tycker definitivt det ser grönt ut här. Nu såg jag lite granna innan hur det mest skum här, men
Så, jag vill se om skummet börjar försvinna här och vi kan få lite fokus. Det är definitivt en grönaktig färg nu istället för röd, rödbrun som det var innan. Så att oljan har gått igenom. Nu ligger det ju en del kvar i styrsnäckan då. Eftersom vi inte har hunnit svänga någonting på ratten. Men ja, det kommer ju spädas ut. Så där nöjer jag mig. Och då är det ju dags att försöka få bort den här. Kommer vi förmodligen få böja av det här röret. Eftersom det tar emot här då. Den nedre delen här tar emot här när man svänger på det. Eftersom det inte roterar där i då. Så antingen klipper vi väl av det här för att kunna skruva av det. Ja, här kanske vi får skruva av det för annars kommer det ju börja ta emot på nästa varv här då. Så vi får se. Nu ska det här bort i alla fall och den nya på och anslutas där då. Och här får man ju återanvända den gamla klämman. Man fick en ny klämma, den klämman som satt här som hänger där nu fick man med på den nya slangen men den fick man inte med. Så en får man återanvända. Ja, som jag sa här så trodde jag skulle få ta av det här röret. Men bara på att det här har legat en vecka med VD40 på sig här nu då så går den här att skruva som ingenting. Så jag kan visa med en hand. Så den tar emot det här men det är, sist böjde jag hela röret när jag försökte skruva runt här. Det är ganska mycket. Men nu går det runt här minsann så det är väl bara att skruva loss den. Skönt! Ja, då var den loss. Jag vet inte om man kan se det här men jag tycker det ser ut som den här gamla O-ringen som är väldigt tillplattad. Sitter kvar där och har hängt med upp så den är inte kvar där nere i alla fall. Så den lägger vi åt sidan här. De här kråkfötterna, det är ju storlek 18 på båda de här anslutningarna här nere då. Och 16 tror jag det var på den här uppe. Gjorde ju jobbet väldigt mycket enklare här får jag säga och även om det kanske inte var helt strikt nödvändigt. Nu så lätt som jag gick runt idag så känns det ju nästan inte som att det var nödvändigt men man hade nog rundat de här om man inte hade använt kråkfötter tror jag eftersom man får inte på en riktig nyckel här utan och man kan ta en ringnyckel eller vanlig öppen nyckel och kanske böja den eller något för att kunna få ner den sätta på den ordentligt men nej, kråkfötter är ju rekommenderat detta. Tar vi fram våra nya slangar då. Sun Song 340 2393. Sun Song låter ju väldigt kinesiskt. Men det är nog samma grejer alltihopa där. Och det här är ju returslangen så att känns ju viktigare med tryckslangen här att det är ordentliga grejer. Även om såklart systemet måste kunna cirkulera. Men det är mycket mindre påfrestning på returslangen. Och det känns ju väldigt skönt att ha fått den här metallbiten ny då. Så det här var ju Omega. Och ja, jag vet inte om det är något att skryta med. Jag tror att det är ungefär samma skit alltihopa här. Så har inga betänkligheter. Det här var det som gick att få hem. Har ju suttit och väntat i över en månad på AC Delco. Och fick till slut avbeställa det när de tyckte att de behövde en månad till på sig. Så jag är jädrigt glad att jag fick något överhuvudtaget. Så det här blir det nu. Upppackning och montering av. Och så för att göra det här rättvisa då. Så det här är ju min gamla klämma. Här är ju slangen. Kopplingen. Där sitter ju en klämma. Så där är ju där man behöver återanvända den gamla klämman. Här fick man faktiskt med en sån här gul plupp. Även i den här slangen. Så att både Omegas tryckslang och Sun Songs retur så får man med gula pluggar. Och de gjorde ju det behändigare. Inte att förglömma är ju att sätta på den här O-ringen. Längst här ute på toppen då. Annars så kommer det läcka. Så på med den. Och så dit med grejerna. Det är nästa moment. Här bör man kanske smörja in den här O-ringen med lite olja eller så nu. När man, så man inte kör sönder den. Det första man gör när man sätter dit det. Så då var den på plats. Och då får man ju handstarta de här gängerna. Se till att man hamnar rätt. Och till och med mina olja fingrar lyckades jag skicka i ett gäng varv så... Sen drog jag med kråkfoten bara typ ett halvt varv till så satt den där. Den här slangen är ju ganska lång så det är ju så kallad cut to fit. Så att vi får väl kapa av den här någonstans. Så den blir lagom lång. Trycker vi på den här. Inte att förglömma nu ska vi ha på den här klämman först här kanske. Innan vi sätter på den här då. Och givetvis ta bort den gula pluggen. Sen får vi åka och handla lite olja. Och vi fyller upp det här systemet och
lufta det. Så hoppas vi att vi är klara. Får ju göra en liten kontroll här också då. Kanske ska städa av lite så att de ser att det inte läcker. Och att vi själva också gör en kontroll här innan att det inte läcker här. Att vi har dratt tillräckligt hårt. Så slangen var på, kapad och klämman är på här också. Den sitter jättebra. Kanske är lite lång, men jag sparar den lite lång. Man kan ju alltid korta om man känner för det. Det är väl någon centimeter till man skulle tagit kanske, eller två möjligtvis. Men den får inte bli för kort. Så då når den ju inte fram. Så att jag har lite småfix att göra här nu. Den här slangen som satt uppbuntbandad på tryckslangen här förut i någon, bara någon ventilationsslang eftersom den satt neråt så. Fixa ett nytt buntband till den. Sätta tillbaks det här luftintaget här då bredvid. Och luftburken och så vidare. Vi ska ju fylla på här också. Lufta systemet. Och ja. Sen är vi klara. Hoppas jag. Kanske det betyder att vi är redo för besiktning då. Jag tror att vi rullar in den oavsett. Så får de säga vad de tycker om det. Men det var inte uppenbart så att någon av de gamla slangarna var igensatta. Så att det kanske inte fixar problemet här i värsta fall. Men det var inte dumt att byta dem ändå. Alltså så här såg ju de gamla metallbitarna ut. Rejält rostangripna och så. Jag har blåst lite i slangarna. Jag har tagit loss tryckslangen här också. Ja. Det går ju lätt att blåsa igenom dem i alla fall. Så att ingen av dem är uppenbart igensatta. Så jag är lite tveksam till att det här har löst någonting. Men det är ju aldrig dumt att göra lite underhåll på grejerna. Så att med så här gamla slangar så hade väl tryckslangen gett upp ganska snart ändå kanske. Så att det är ju inte bortkastade pengar att byta dem oavsett. Och vi får se om besiktningen håller med om att styrningen känns bättre efter detta.